Jag befinner mig på CrossFit Södermalm som vi ser. Och Carl Gunnar ska visa oss lite toast to bars. Absolut. Ja. Själva toast to baren här det är en ganska komplicerad och svår övning som kräver väldigt mycket bålstyrka. Det kräver också flexibilitet och kräver stabilitet. Så idag kommer vi gå egentligen igenom tre stycken steg för att kunna göra en toast to bar. Då kör vi! Yes! Så vi kommer ta oss igenom på tre progressioner. Och vi kommer inte öva på en kick nödvändigtvis nu, utan styrkan för att hur du ska kunna med från fötterna här nere upp och toucha baren. Och det absolut första som man kommer vilja göra är såklart att hoppa upp. Så kommer det bara vara att spänna magen och kicka uppåt. Det är helt okej. Det kommer vara knees to elbow. Det är att komma ännu lite högre upp med knän och toucha armbågen. Ser ut så här. Då kommer man från den här knees to elbow-positionen. Här kommer man bara försöka kicka ut och sparka själva stången för att komma ner igen. Det ser ut så här. Så du kommer ner här. Börja. Och det är toast to bar. Lycka till!